Jag har ju alltid varit intresserad av eh, samhällsekonomi. Hur eh, en ekonomi fungerar i stort på lite olika sätt. Det har varit spännande för mig. Jag har fokuserat på de frågorna. Eh, sen så har jag tagit tillvara alla de chanser och möjligheter som jag har fått under yrkeslivet. Jag har också ägnat många år åt att eh, försöka lösa problem. Eh, lösa problem mot andra på ett sådant sätt så att det i slutändan fungerar. Sen finns det också de som säger att jag att är en ganska lugn person. vilket... Eh, Ibland är det till nytta, särskilt när det är en massa bekymmer runt omkring som man ska, som man ska hantera. Ja, motgångar det, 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 det finns det alltid, både när man studerar och i, och i yrkeslivet. För det handlar om det, att försöka förstå varför det blev som det blev. Allting blir ju inte alltid som man har tänkt sig. Sen får man fundera på varför, hur kom det kom sig. Då? Och sen, tar, sen gör man ett omtag. Börjar om från början och funderar på nytt. Vad ska jag göra annorlunda den här gången? Så att, jag får det dit jag vill. Ja, det där är ju alltid en, en, en avvägning. Nu är barnen vuxna så att det är lite lättare, lite lättare idag. Men så småningom lär man sig att det går inte att arbeta hela tiden utan man måste också göra andra saker. Och I mitt fall så gäller det väldigt ofta att eh, träna och att ta hand om saker och ting hemma på ett sådant sätt så att det fungerar eh, där, där också. Men det är någonting som man får jobba med som kommer över åren. Ja, Man ska naturligtvis vara intresserad av samhällsekonomi. Man ska vara intresserad av att, att aktivt arbeta med hur en centralbank fungerar och vad man gör på en centralbank som gör en viktig del i, i samhälls, samhällsekonomin. Men det är också mycket värdefullt om man intresserar sig för att förklara krångliga samband för andra på ett sådant sätt så att det är lätt för andra att förstå. Numera är det också så att vi har ett mycket, mycket stort kontaktnät internationellt. Och det här betyder att man då också ska vara van eller intressera sig för internationella kontakter. Och då bör man också kunna både prata och skriva på engelska. Det mesta här i livet är roligt om man sysselsätter sig med samma sak en längre tid. Så det finns mycket, mycket som är intressant. Men det är bra om man väljer sånt som man själv genuint tycker är spännande. att att syssla med, för då har man goda förutsättningar att, att lyckas. Sen får man ändå räkna med att man får eh, göra om saker och ting så att man ska vara beredd på att lära sig under resans gång. Därför att ingenting är klart ifrån början. Men Gör det som är spännande och intressant för dig själv. Sen är det bara att jobba på.